Axel var det. Mer aggressiv och krävande än vanligt idag. Nej, jag vill inte. Men tala om för mig då, Börje! Klara är tillbaka. Din gamla kompanjon! Det trodde du inte, va? Nu när jag kom tillbaka också så startade Jonas den här TV:n emellan oss. Den som gjorde de flesta reportage och de bästa reportagen fick stanna kvar i kvällestemot. Den som förlorar får lämna det. Jag har en idé! Ska du ta mina bilar, fattar du? Ta mig på den! Nej, men Börje. Det gör du. Vad tror du felet ligger hos dem? Nej, vänta på dig! Varför är du med? Vet du vad som är fel, Höjte? Vet du? Det kanske är så att du är dålig i sängen, Börje.